Jo, nu står vi här direkt utanför Skocklefall kyrka. Och eftersom det är alldeles strax i påske så tänkte jag att vi ska gå in i kyrkan och höra lite grann om vad påsken egentligen drejer sig om. Så här går vi in. Ja, här är vi då inne i Skocklefall kyrka. Jag blev nästan lite andäktig här. Jag tror jag må ta mig i hatten. Lägger den här. Ja, ja. Och då är vi i Skocklefall kyrka och ska möta sognepräst Svein Hunnestad. Hej Svein, kan du fortälla mig, varför firar vi påske? Det är ju en hel uke som startar med palmesöndag, hvor Jesus rir in sammen med disciplene sine i Jerusalem. Och han blir feirat som konge, han blir tatt emot, disciplene, alla är förnöjda. Det är en stor dag och alla roper hosianna och halleluja. Så går det någon dagar i denna påskefortellingen som vi inte hör så mycket om. Men på skärtorsdag så börjar det närma sig ett drama. I denna situation så firar Jesus det sista måltid sammen med sina vänner. Kanske det mest kända motivet av alla motiver som är malt i vår tradition. Och vi känner till bilden, inte minst Michelangelos bilde. På denne skjærtorsdagen, så på kvelden, så begir de seg ut i Getsemanehagen, og vi går inn i langfredagsdagen, hvor Jesus blir tatt til fange, han blir stilt til rette hos Pilatus, hos jødene, og Jesus blir overgitt til døden, døden på korset. Jesus selv roper, Eli, Eli, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Han er ensom, han er forlatt av Gud. Han har smakt all den smerte og død som så mange mennesker i vår verden også opplever hele tiden. Men når påskemorgen kommer, så skjer det noe. Ja, for dette er fortfarande på langfredagen som alt dette skjer, og han blir begravd, Jesus, på langfredagen. Jesus blir begravd på langfredagen. Och på lördag denna dagen hvor kirken tänker att Jesus var i dödsriket så är disciplinerna rädda i väntetiden fram mot första påskedag. Och de är nog fortsatt väldigt rädda den dagen och osäkra på vad som har skett och vad som skall ske. Men tidigt den morgon så är det kvinnor som går till graven. Och som finner att stenen är borta, att Jesus har stått upp. Detta är på första påskedag. Då är vi på första påskedag. Ja. Och då blir ju tanken om att Jesus har övervunnit dödskräften, dödsrikets makt, brutt det mörke och gitt människan en möjlighet till ett evigt liv. Och första påskedag är den stora festdagen. Det som da så ut til å være det aller største nederlaget blir vendt til en seier. Andra påskedag, skjedde det någonting då också som vi fortfarande har reda där? Andra påskedag tror jag vi mest feirer i kirken fordi at vi har trengt en dag till. Då får jag önska dig en skicklig god påske. Lige ja, tack ska du ha. Och gå tillbaka till deras studio och hör vad deras ska göra i påske.